Jesu händer du hälsa får. Om du i tro och bön till honom går, han helar dig och allt blir väl. Han ger fullkomlig läkedom för kropp. När Jesus kommer, hans hand ej nå. Det sker underverk och hälsa nu du får. Guds ord har sagt, jag säkert vet. Han helt förstår.